bälte. Nej, han kommer... He's putting his cock out! Nej, kolla. Kolla mitt Gucci-bälte. He's putting his cock out! Jag ser det, Nico. Jag ser det, Nico, hur det funkar. Det är så här det funkar. Du trycker där. Nej, men det var flygsäkerhetsbälte. Nico, det är mitt amerikanska fotbollsbälte. Va? Japp. Reuse bort. Åh! Kom en så här nära idén. Va? Nej, det här, Nico. Fortnite. Kör vi lite mer truck pursuit, eller? Nej, men då måste Ska vi vi göra veta det? med. Då måste vi veta med. Alltså, Eller- boys. Alltså, Mac streamer. Alltså, boys. Eller Alex märker. Ja, det är också. Ska jag ringa Alex, eller? Vi ringer Alex, Milton och Anton. Hallå? Oh my god! Little Bones! Jag vill ha den! Lille Bounce, jag såg. Kolla jag till shoppen. Oh my god! Nej. Den där vill jag ha. Melvin, vad tycker du om det här då? Kolla här, nej. Jag har fått en Nej, hickey. alltså, den där vill jag ha. Nej, Från vem? nej, den där vill jag ha. Från en Din hobo. tränare. Från en hobo. Han skulle ge mig 10 pack nudlar om jag lät han få pussa mig. Melvin. Alltså om du kollar itemshoppen så kommer du bli kär. Nico, allt jag ser är här. Så, om du kollar på itemshoppen. Jag snackar inte skit. Wow, var det kul när Melvin sa det, inte när jag sa det? Wow. Based. Based, I'm a based human being. Okej. Hörrni. Melvin, gå och hämta min Så Nico, du var ganska crazy på one-on-one sen. I Uppsala. Melvin, gå och hämta Milton. Shut the fuck up. Så kör vi truck pursuit. Gå och hämta Milton. Det var bajs, mannen. Men ditt fucking ape, gå och hämta... Oh my god, snygg näsa, Nico. Nico, det här är en riktig fråga. Har du någon gång mätt din näsa? Alltså jag har inte så stor näsa, jag är bara ful och krokig. Men jag har också gett så här. Jag har ett ollon på toppen av min näsa, ser du inte? Jag kommer att pissa i näsan snart. Du lagar så mycket. Kan du höra mig nu? Nej. Melvin, laggar jag? Dock, mitt sixpack har försvunnit tyvärr. Melvin, laggar jag? Nej, det gör inte. Ja, det är Nico som laggar. Nico, det är du som laggar. Du är fucking pixelmannen. Du är pixelated. För du är så ful. Visst, jag har en snopp på min näsa, kolla. Jag kan börja kissa i det här nu. Det är lite ollon. Jag ska rövhaka på näsan. Kommer Milton eller? Aj. Åh. Styr inte i min förklädnad. Sexy. Fyra stora män. Alltså, Kom Milton. Jag har redan frågan här. Han kommer komma in sen för att spela med andra just nu. Melvin, minns den här. Melvin? Nej. Fuck sake. Hur ska jag ställa upp mobilen? Han bara jonglerar. Alltså nej. Snygg sladd, Nico. Det kommer inte igen. Snälla vad? Jag har fått smack. Och så försvinner Nico i bild.
Kolla Melvin. Men vad fan kan man se utrymme på min data? Vad är det för nytt skit de har gjort? Jävla efterblivna skit. Oh my god. Varför ser det ut sådär? Oh my god. Alltså, Melvin. Nej, tyst. Kolla, Melvin. Tyst. Nico. Fuck you. Kolla Nico. Fuck you. Nico. Ditt jävla klant. Ja, nu är allting svart. Okej, jag kommer starta min data, hejdå. Nej, man kan bara... Man kan först se mobilen. Det är datorn av, man kan se mobilen. Ni kommer se processen när Melvin startar upp sin dator igen. Stanna. 4 stora män. Delicato ball. Alltså, Okej, kolla på mig nu. Vet du vad, Marke? Nico, du också, vet du vad, Nico? Fuck you. Här, hörni, vill ni se magitrick? Vill ni se magitrick? Säg ja eller nej. Kolla, Nico. Nej. Nico, kolla. Så! Nico, kolla. Du svarar inte ändå! Nico, kolla. Så här ska mitt gips sitta. Kolla vad jag kan göra med det. Nico, kolla vad jag kan göra med det. Hörni, vill ni se magitrick? På riktigt? Ja, men Nico, hur var din skoldag idag då? Melvin, vill du se magitrick? Alltså, det... Du håller dig så hårt. Smärtan inom dig kan inte mätas. För du håller så hårt. Varför har du en jävla soppåse på din säng? Är du en hobo eller? Men hörni, okej, seriöst, magitrick. Ja, men Nico, hur mår du bra idag eller? Fyra stora män. Jag kommer kissa. Joina fucking forre Melvin. Hans dator startar ju sitt jävla Ernst. Fuck, jävla Ernst. Men Melvin, seriöst, magitrick. Ja men Nico, hur var din... Alltså. Okej, Ja, Melvin. men jag vill verkligen se detta idiotiska neandertalus magitrick. Okej, kom här. Vapar du? Jag fick den gratis. Du vet att det är ganska töntigt. Nej men jag fick den gratis! No vaping allowed here man. Genom fönstret. Jag fick den Det är ganska gratis! bögigt att vapa. Det är ganska No bögigt att vaping vapa. allowed here. Jag vet, men jag fick den gratis. Jag kommer inte slänga bort den. Du får i dig mikro metallbitar i dina lungor. Jag fick den gratis! Cap, I smell cap. Du är ganska töntig, märker jag, vet du det. Ja, men fan. Det är ganska Du osigma. köper, Nico, du köper Det är ganska... ring. Det är sant, Nico. Det är ganska osigma. Men det det är är också fan väldigt... inte Men nära. Alltså, lika töntigt som fucking vapa. det är sant. Melvin. Röka, dricka och vapa, det vet du själv. Jag håller med. Okej, det är där uppe. Det töntiga... Det är såhär, ring är fortfarande emo. Jag köpte den inte. Alltså Melvin, gillar Nej, du men- halsband och armband och sånt? Men okej. Doesn't look like I give a fuck. Jag visste att du skulle gå så här ifall jag gjorde så här. Jag visste att du skulle gå så här. Jag hade hopp för det skulle vara ett skämt. Och det gick åt fel väg. Retard, hur fan Nej, kan men det saken är, jag kör redan vapat som Hur kan fan. du visa en Liksom. vape för Melvin?
Vänta, men vad sa du? Yashar vapar också. Också. Det här är första Vadå? gången. Cap. Okej. Fuck the hand. Alltså, nej, jag kommer lämna. Vad ska jag märka? Det är upp till dig om du vill hålla på med sånt där eller inte. Men Jag kommer använder det in bara för då? att det är gratis. Alltså, men vi kommer... Alltså, jag kommer en gång själv. Okej, vad finns i itenshoppen? What in the Lil flying Bounce. actual fucking Neanderthalis fuck är det här? Lil Bounce. När du kommer in. Ja, i din rumpa om du låter mig. Nico, har du jeans på dig just nu? Men jag hoppas... Nej, man får Nico. inte jeans när man spelar. Har du på dig jeans? Varför får du jeans? Mannen. Jag glömde stänga av. Nej, vänta va? Jag glömde ta av dem. Du kunde stänga av. Ditt liv är ett spel. Oh my god! Jag trodde det var bånge. Nej, va? Du drog ut pixlar och ställde upp så här. Oh my god! He's pulling his cock out! Och vi springer Jag såg första gången. Jag kommer få sätta tillbaka. Med mitt Gucci-bälte. Och det här märke, vad är det där för märke? Jag kan inte läsa. Nej, det står Carhartt. Kommer Milton in? Jag kan inte lyssna heller. Vad var det jag sa från början, Nico? Alltså Nico, du är ju bara inte ens present. I do not hearing. Det märks. Okej, Ja, server okej, defen. Varför finns det... Men varför finns en pickaxe med Balenciaga på? Ja, kolla på Balenciaga hundskinnet, jag sa ju det. Nico kan inte höra ett ord och han typ låtsas. Vänta, måste se. Okej, vi kör. Men jag hoppas du create insåg att vi gjorde det där ljudet. Det var ganska roligt. Alltså Nico, istället för att hålla på och låtsas och göra sådär, kan du faktiskt göra det. Gör mig, jag vet inte. Alltså Nico, I'm talking about the real deal. Melvin? Det här är min favorit. Melvin? Ena byxan, gylfen. Men vi joinar då ditt ape. Vad är det här, Nico? Nu pratar en game. Vem? Fråga. Får vi köra någonting? Starta sådär. Okej, vi börjar med... Måste... Men det var Zero Build? Är det game mode nu? Säkert. Let's go, Zero Build. Melvin game mode. De har tagit tillbaka bilden. Jag lyssnar inte. Han har stängt av kameran också. Ditt jävla Ernst, Melvin. Det kan ha stått och kanske. Men ifall... Nej, jag var tvungen att celebrata min kompis för någonting. Varje gång du stänger av kameran måste gå in på Discord igen, för annars kommer inte den finnas på streamen. Okej, sluta kolla på mig sådär. Och ready uppa. Jag är ready. Så, Zero Build finns nu. Ja, jag sa ju det. För varje win får jag äta en delikatoboll, för vill inte en gång, då kommer inte de mögla.
Jag kommer Ultimate fucka upp för... challenge. Jag kan fucka upp för Alltså märket. Nico, jag bränner dig. På bål. Oh. No. No. Yes. Nej. Ska vi inte se. Ska vi försöka ta med ringen? Vadå, är han blivit såhär... Jag Har du stoppar svullet finger så det var såhär fast. Nej, jag pallar inte ta på ringen. Kommer. När jag spelar. Jag tycker söka på Sigma Ja, Music. jag Jag ska... Allmänt. Music. Sigma Music. Men vi kan inte snacka in-game, snälla. Jag har sagt det det är lite 1000 gånger. desperate. Men jag har sagt det 1000 gånger. Men när man Kan söker på snacka Sigma in-game. Music, Fucking det är retard. desperate. Vad är desperate? Du måste hitta egen Sigma Music, inte bara söka på Sigma. Ja, jag vet. Jag ska bara lista. Jag ska bara kolla vad som kommer upp. Perfect girl. Melvin, snälla... Fy fan vad töntigt! Snälla snacka in-game. Nej, bra. Nej. Melvin, snälla snacka in-game. Snacka in-game. Hallå, buss, hoppa. Melvin, snacka in-game. Vänta. Hoppa. Alltså ni är fan helt ernst. För helvete, jag håller på att lyssna på Melvin, musik för snacka fan. in-game. Alltså Nico, nej, nu töjer jag dig. Så Är det bra. ett hot eller? Nej, jag ska nejas. Jag ska Nej, få för då tyst kan jag på hoppa genom med nejer. headset. Det är inget hot från, det är inte hot från någon annan heller, Melvin. Det är bara en present. De kommer ofrivilligt. Det finns inget Jag har sagt att det kommer ofrivilligt, Töjer. exakt. Rakt in i köttet på det. Jag visste inte att det var retarded, man. Kan man få kramp i ansiktet? Det tror jag. Säkert. Det finns ju såhär... Det borde vara kramp i Det finns en tungan. muskel som... Det var andra. För tänk dig. Och så här. Tänk dig. Tänk dig. Ja, vad kan du tänka? Ansiktet var kramp. Fattar du CP man kommer se ut? Så här. Det finns ju vissa som har såhär slappa ansikten. Det finns vissa som har såhär slappa ansikten. Men det är inte bara samma sak som när man får en jävla typ Vänta. seizure eller någonting. Ifall man är förlamad... Det tänkte jag på häromdagen. Kan man bli förlamad i överkroppen men inte underkroppen? Vad sa du? Kan man bli förlamad i överkroppen men inte underkroppen? Det är väl inte omöjligt. Jag har aldrig Det hört var om det. underkroppen. Kan man bli Motherfucker, förlamad... back up! Back up, Nico, är du motherfucker. dum? Kan vi förklara alltså inte i benen men i överkroppen? I tuttarna. No shit, vi kan ju bli förlamad. Aha, oj. Men har du någon gång sett någon vara förlamad? Och käften. Någonstans alls Hjälp mig någon. Men den klarar sig. Ja. Folk kan ju vara förlamade i armarna och skit. Det är väl retard. Ja men, Vilket jävla retard. ja men liksom tänk bara hela Alltså, överkroppen men inte underkroppen. Vad ska den? Alltså hela torson. Jag laggar. Fuck you. Vad är det fuck you blöder? Jag har aldrig sett det. Det är fucking game, man. Ja. Vad fan är det med saken att göra? Folk healar. Melvin klarar Vad sig. laggar för? Jag har inte så hög ping. Vad Ja, en fuck banan kommer mot mig, händer? en banan kommer mot mig. Han är one shot. Ja, jag tror jag Han har tar lite kvar damage. något. Wow, han är... Han är hacker, han tar lite damage. Vad fan, han är hela Kolla den här munchkin på jäveln. ryggen. Den här Fuck, what the fuck, retard. han tar lite Kolla den damage. här. Vad så skjuter på mig nu? Jävla tjockskalliga fan. Varför laggar för i helvete? Laggar, säger det. Men ska Nu du laggar inte jag för joina? fan. Nej, Jag frågade när och du sa bara nej. nej. Okej. Nej, Alltså, ska vi ta battlebussen eller inte? Svar ja. Det finns inte kvar. Svar jag frågar inte. Svar jag hoppas. Det finns inte kvar. Ja, Hoppas det finns inte vittnen. kvar. Jag är en del av dem, visst är det det? Och jag laggar så otroligt mycket. Ja. Nice way to speak. Alltså Nico babe, när ska du komma in i Uppsala babe? Nico kommer aldrig komma in i Uppsala igen. Han bara jävlas med dig. Så att han ska göra det. Jag fuckade, vet jag det, tryouts med meningen. Är Nico fortfarande slacker med dig? Han är mindre starkare än Nej, han har varit jag på blir en inte träning. starkare. För jag... Ja. Och gymmet och på morgonen. Ja, jag har döpt han till mindre slacker nu på Snapchat.
Men han har fortfarande inte certifikat nog att liksom vara så här. Nej, bara inte vara så här. Han är fortfarande inte en slacker. Han är fortfarande en slacker menar du? Arsenal Beach! Vänta på mig! Han hoppar in för helvete. Våga! Är det bastard bitch? Shit, den är så stor. Som min penis in i barns röv. Wow, Ja, nu gör det här. tycker jag inte till Duggan. Nästa. Ja, det är någon på bil, någon på bil. Han är ful, han är ful. Jag under bilen. Kolla mitt aim alltså. Checka min aim assist. Nej, en bot. Ja, Ja, det är fan sant. Det är fan sant. Det är fan sant. Nico borde ju fan... Checka aim bot. Checka aim bot. Få kan. Om det är grabb här. Fan, jag är här. Jag bara, fuck, jag körde in jäveln. Ramma. Där fick hon enkelt. Så skit i luten, inte luten. Bil framför. Motherfucker, bastard bitch. Motherfucker, bara get the ass. Han var inte så värdelöst. Det är för bumpigt med jag kan inte träffa honom. Så är det över igen. Alltså jag är fan stopp på den gången. Jag fick upp luften! Nice. Aj. Vart? Det här där, han är död. Ända bakom. Där. Otur. Två av dem. Bakom mig där uppe bara på böga ner sig. Bakom stenen. Missade incoming. Va? Walla? Helvete. Nej! No fuel, inga batteri. Vänta, Mervin, nej. Vi får lösa det. Sådär. Kör och hoppa ner. Så slutt det också. Vad fan är det för jävla kissfjoll som fick på mig nu? Hej då Mervin. Hur är det 13 Hur fuck tappade han inte fucking Ancient Shield? Okej, hörni, det är lugnt. Jag har det. Skratta inte åt mig. Hej då. Det är så fucking där. Ut tillbaka Din näsa filtrerar ditt skratt. Det är som mappen den pratar. Det låter bara... Är det på riktigt? Nej, för fan. Jag trodde bara. Jag ska bara såhär reverb eller någonting. När man går så här helt över. Ekar, för det ska komma från näsporren. Det fuckas just nu då. Nico. Gör så Nico. Nej, Nico. Sådär med tummen över och så här. Ja, så här. Jag skulle inte träffa dig. Vadå? Vad sa du? Du håller ju fan näsan med hela händerna. Så det är ordet. Vad sa han? Ingenting. Vad sa han? Märk är ordet. Vad sa du? Jag försökte nyss leta efter min mobil. Men Nico, vad sa du? Jag sa ingenting. Alltså en ordet för fan. Jaha, varför skulle du inte säga det? För du streamar väl? Ja, men det... Ingen märker det. Hoppas vi. Jag hoppas vi. Kolla inte några som inte ser på det här. På den lilla Det är vågen. lite konstigt som inte ens kan landa tiltet utan att dö. Vem är konstig? Det är konstigt. Det är fucking min. Jag kan landa tiltet utan att dö. Så här snabbt, så här bra. Jag med. Du dog alltid först sen du körde. Du dog alltid först sen du körde. Melvin. Ditt jävla ape. Ja, exakt. Sistens. Melke vet inte det, för han är slacker. Så lätt reaction. Det är så fucking snäll. Det behövs ju en processa. Alltså! Jag vet inte processa vad du snackade om. Vad du kallade mig nyss. Jag måste bara bosta för.
Eller Men mongoloid vi kan ju hus. Wuxi Fingerhold. Vadå, rumpa i fingret? Nej, Aj. från Kung Fu Panda, det man skickar. Nej, skämt. Men vi vet inte om det är för att han är fast inte håll. Men du vet vad Wuxi Fingerhold är? Nej, aldrig hört det. Worshipping vet men... Men Det har jag du hört. fan ingen barndom. Alltså, exakt, jag har ingen Aha, barndom. Nico! Men alla kan Wuxi Fingerhold. Jag är en rocket launcher, den är skit-OP. Han är... Förklara. Så Du kommer vet, jag det är komma som ihåg fucking, det är som Shifu, det är som Poe gör på den där Tai Lung. Då skickar Men man- Oh my jaha, god, innan han håller i lillfingret. Va? Alltså, Ja, du men kan det inte är veta kan man. det i alla fall. Men det var fan lite, det var fan En lite fucking anti-barndom av dig. Hej då! Hej då, hej grabbar! Du skulle inte dö, Nico. Du skulle inte dö, Nico. Du skulle inte dö, Nico. Du skulle inte dö. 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 Jävla retard, Nico. Jävla bloody fuck you, CP-blood. Oh my god, varför ska vi ut där? Okej. Vad gör du, Nico? Vi kan inte hoppa ut. Jävla tjock fisk. Folk rebootar kanske för ni fucking tar det märket. Den ska Du får göra vara target, vad händer? Ja, den targetar Oh bara my god. Alltså, Nico, tyst, din jävla dog. Du folk är... Käften, Nico, jävla dog. Nico kommer dö. Jag är död. No shit. Men det är vad värsta. Nico, var inte du som satte ner i Nicoland? Nej, jag är död. Jag är inte död. Jag är så fucking bra. Ja, vänta. Och så flyr vi. Han flyr. Bitch. Det är två på mig, här uppe. Jag rymde. Hej då! Nico dör inte nu. Vi tar... Harpungan i fram. Oh my god! Wow, Nico. Släpper den, jag reloadar. Hej då, hej då. Han är one shot. Avrättat. One shot. Oh my god, det är en grabb här. Jag sitter fast. Ni är så jävla Melvin, snygga. let's go. Jag sitter fast. Jag sitter fast. Ta Melvin, ta Nico. Step där, va? Ralla. Vengeance. Såklart är det Melvin som dör. Men vi får ju Fuck med you, på söndag och jag kolla skålar på nu. Batman igen. Nej, förlåt. Melvin, snälla. Melvin, Okej, vi bitch. får med på söndag och kolla på Batman igen. Nej, det. På riktigt, vi kör. Nico, har du sett nya Batman? Ja, Nico, vi får med också. Nej. Alltså, Nico. Jag har... Checka tält, din jävla bög. Slacker. Tack, det är ganska släket av dig. Det är släckigt att det inte gå till en bio och trycka i en massa snacks. Ja, helt ärligt, det är jävligt släket, Nico. Det är så här Vilket tar den här? kalorier, liksom. Det är en tank där borta. Fes. Ja. Och det är en person som inte frågar här. Oj. Han bara sket i din mun, Nico. Förlåt, Nico, förlåt. Ja, Melvin har fan såklart lutat allt. Fan, är så jävla fucking lite. Nico, håll käften. Du är fan, alltså du är helt Nico jävla... lägger alla saker man kritiserar honom för på alla andra. Men retarded märker inte att kistan är över honom, så jag får kistan före honom. Du verkligen bryr sig där mycket om Eller kistan. du är fan jättehåriga ben. Det är Japp. typ summarize allt du säger. Japp. Nej, så Nico har inga hormon, ingen testosteron i kroppen så kan inte växa hår. Vad var jag hörde en tank. Det är en tank här utanför. Oh shit, för de är fucking... No shit, för Mannen, jag hittade nyss en repair coach. Nej, jag kommer bara bygga mitt... De skjuter på Vem är mig. det som skjuter? Vad fan med tank på riktigt? Ja! Fick dem. Men det är fucking bottar, jävla Jag vet. CP. No shit, ditt jävla Ernst. Down. Men fattar inte hur det kan göra. Jag gillar män. Vi vet. Endast. Oh shit, Vad jag... Oj! Eller? Ska Jag vi gillar ta tanken? Nej, vi tar den där. Men jag har en Hur fan kan man gilla det? så det är lugnt. Ja, nu är det repair. Jag tycker också att han är repair. Den här kycklingen lyser. Den droppar någonting, vad droppar den? Dumpar den? Jag kan laga bilen. Den är klar. Den där vill jag ha. Tjockis. Alltså du är så jävla... Nico, men stanna då ditt Ernst. Jag repairar. Mervin? Jag måste tanka, babe. Nu ska jag göra fett i speeden. Ja, man kan så det fucking bara mälker.
Nej, vad säger jag? Det var Nico. Va? Vad? Nej. Prata, förlåt. Sådär, och sen måste vi upp här. Upp där, så vi kan ta den där. Och så Vad bara... fan är det här? Ja, ingen fråga. Ta den. Ta den. Fett bra. Shit, jag vill. Nej, ta den inte då, CP. Nico blir nyss käft Vad är det? med Melvin. Okej, kom här. Det är så mörkt i Nikos rum. Han är Batman. Han kommer börja kamouflera så han snart blir svart. Han kommer börja kamouflera snart och bara bli svart. Folk på mig. Oj, shit. Smälta in i bakgrunden. Lama? Det är lama där uppe. Vi behöver Jag ser den. det. Okej, vi behöver den då. Vagnese. Okej, det där hjälpte inte. Okej, akta lite. Runarsson. Melvin, du är så bred. Knockar bara. Kör iväg med den. Baxar den, kör över den igen. Kör över den igen. Folk på mig. Ja, men vi är inte där, Nikos, så gnäll. Så jag dödar. Oh my god, What the fuck, va? Men vänta, chilla på mig, okej. Ja. Gör dem. Överkörd. Knocka den. What the fuck, Melvin? Du och lastbil, det är ju fan en OP-kombo. Några fucker som skjuter på mig. Skjuter på honom. Bloody fuck you, bloody. Du och lastbil är för OP. Vem? Vadå vem? Vad sa du? Jaha. Vad händer nu? Vad startar vi för? Bra. Repair. Vi vicklar. One step ahead of you. Grab här. Oh my fucking god. Fuck ska jag göra? Oj shit, det där var inte bra. Vi måste iväg. Där jag lagar. Bara åk efter dem. Vänta, vi måste bara göra så här snabbt. Vi måste hoppa av, slänga på en sån där snabb. Och sen den, jalla, we back on the road. Fucka den där bögen. Titt ut igen. Någonting. Körde på den där. Jag vet inte vad som jag körde på. Han får bara dö. Vart är hans baba? Men hans babba är här. Nej, det är inte din baba. Laga bilen. Fucking hora. Jävla hora, nu är ni döda. En lasad, ingen fucking en knockad. Jag måste reloada. Så andra grabben är låg. Retard. Oh god, nej. Jag får säga på det. Helvete. Fan, jag vill ha kvar min lastbil. Åh, jävlar! Den här kan du kanske vilja ha. Har du rockets? Var? Jag behöver bara en. Ja, podd. Jag behöver bara en. Du kan ta upp resten så sparar vi. Ja, jag ska. Men. Okej, okej. Oj, jag var lite låg visst. Nico, lever du? Varför är Han är inte lastbilen så här. fucking användbar? Jag vet, jag skulle gärna vilja ha den där igen. Nu har hon dött. Bessie. Bettan. Gamla Min mage Bettan. gör för ont. Rest in peace, Bettan. Erwin, Bettan är fortfarande för common name. Man kallar allt för Bettan. Det är min poäng. Vi måste hitta Det är en ny bil. Big old Bessie. Men nej, den där bilen är inte slaglig. Men vänta. Det ligger väl en lastbil här framme. Vi är shield där borta, tror du inte det? Här kom, hoppa in. Måste hitta lastbil. Det är för att jag ska uppgradera Legendary. Hoppa in för helvete. Legendary. Jag ska ta den där, Repair tool, max charge. Jag vet. Det är bättre för att vi tog den där bilen. Vi on the road för att hitta en lastbil. Den är snabb. Ja, jag är så snabb faktiskt. Här borde alltid finnas en lastbil. Hitta. Jävlar. Den hade ingen fucking tank alls. För helvete, jag orkar inte laga. Boom! Asjobbig grej. De taggar ju fucking, alltså de har ingen liv riktigt.
Nej, jag Nu var får skjuten du en en lastbil. fucking gåva tillbaks. Inte för oss. Skjuter han fortfarande på oss? Ja. Fucking god. Oh my god. Träffade mig för 60 nyss. Ta den där snabbt. Ge mig. De snipar fortfarande mot oss. Jag lovar att de är på deras väg. Nu vet jag att de få en fucking lastbil i ansiktet. Exakt. De har bränt Det är bara de som kommer fucking dö. Och nu ska de dö. Faces on the ground and that will be your last mistake. Vad fan är Nico? Vart är Nico? Okej. Vart är de här bögarna? Du är uppe på blimpen! Åh nej! Fuck, ja, nevermind. Ja, jag insåg det nu. Lugnt, jag missar för min bögar. Oh my god, de är sämst det. Men vad bra att vi inte kan komma på fucking vägen så vi kan köra. Hej då, bitch. Batch. Missar ju allting också. Okej, det här musiken, det är typ någon jävla Big Time Jag vet. musik. Det är en Bigfoot där, ta den. Ja, det är en bil. Nej. På där. Nej, men skit ner. Vi bara åker. Det låter som att bilen är typ trasig. Jag tror däck kanske, ja det är det. Oh shit. Ett däck är loss. Jag tror jag måste laga hela bilen för att få tillbaka den. Testa. Ja. Ja, har vi folk? Well. Helvete. Men vad är inte fel? Den är så jävla dålig, visste du det? Det går att hoppa ut. Ja, alltså fucking tidsnyttjare, jag är helt ärlig. Rädd, va? Jag dödade den. Det är ett fler. My God. Hur mycket kan det brinna? Inte mycket mer. Och Nico lever fortfarande. Ja, jag vet. Helt sjukt. Ja. Helt sjukt. Ha! Vart är det, Nico? Det är fan 50-50 i stormen! Jag kommer att du ska bara kolla på my ribs. Det kommer en fågel. Lonely. I'm so lonely. I have nobody for my own. Lonely. I am so Farväl, Nico. lonely. Nej. Ja, nu, jag ska käka nu så. I have nobody. On my own, lonely. I am. Hi. Hello. Hi, this question is for. Dance, monkey. Oh, you bastard. How can you ever top that?
こんなのは初めてのことで驚いている。あと1センチか。こんなそばまで災いを受けずに私に近づけた者はかつて誰もいなかったよ。確かにあと1センチで何が起こるのか初めてだからね。私にもよくわからないんだ、本当に。だが厄災の流れの中にいて私を攻撃できた者もかつて誰一人としていない。それも確かなことだ。ワンダー・オブ・ユー。Hello everyone, this is your daily dose of internet. This professional stuntman went flying through a bus. Oh my god, she's fell. Can someone in the comments please tell me why this baby's head is pulsing? What is your New Year's resolution? I don't have any. To live another year. Oh, I hopefully not. An elephant started attacking the safari truck full of tourists. One of my subscribers recorded this video of the roof of a gas station moving in the wind. I found an artist that can make 5 different drawings at the same time. Are you sad? Mr. Mittens got you good, huh, buddy? Yeah. I can't wait to get on a plane. I used up my miles and upgraded to first class. Damn, Sarge. This is gonna be great. Sipping on a mimosa, snacking on a hummus trio, watching Bridget Jones' Baby. All right, let's get out of here. The door is locked. That's strange. I thought the guard propped it open. I kicked my way out, but I think these windows are bulletproof. We're not getting any reception in here. Guys, it's cool. We just gotta roll with it. You know, travel should be like jazz. Nuh-uh. There's a live flat seat waiting for me, and I want to be napping in it with a hot towel wrapped around my big bald head. Help! All right, everybody just calm down. I'm sure that guard will be back in like 5 minutes. We're gonna miss our flight. I should be sitting next to a semi-famous person that I can't quite place right now. Okay, we can't get out until Monday afternoon at the earliest. I tried everything. I begged, I pleaded. I even told them that Scully was a Make-A-Wish kid with a rare disease that makes him look like a giant old baby. Did you call it scoliosis? Damn it, Rosa, that's really good and completely useless to me now. They wouldn't even let me into the first class lounge since my flight had already departed. I grabbed this and ran. You're all that's left in my dreams now, Mr. Mint. All right, stop hugging your mint. We have bigger problems. What you got there, Sarge? I microwaved a bunch of wet napkins to make a hot towel. Just because we're in a crappy RV doesn't mean I still can't be first class Terry.
Just like the real thing. All right, guys, we have to focus and think of a new plan for getting Holt back for his interview. Now, all we've lost is our only mode of transportation. And our clothes and food. All I have left is this first-class mint. And none of you get to eat them. Wait, just one more thing. Your first-class mint? I know how important this is to you. You know what really makes a trip first class? It's not the extra leg room or the complimentary drinks. Actually, Terry, we don't really have time for a speech right now. Fine, your breath sucks. Just pop it and go. Memes, of course, have driven the popularity of American Psycho since the film's release in 2000, despite initial box office ratings considered a flop. Many didn't seem to understand the fact that it is a satirical dark comedy, which Christian Bale as well as the director, Mary Harron, noticed during the Sundance screening. The amount of hostility at Sundance really did take me aback. The audience just sat there and did not know how to react. Because this little group of us, the editor, me, Christian, a few other people, we were laughing away. We knew the scenes that are meant to be funny are funny. Perhaps the absolute personification of this sentiment remains in the scene where Patrick Bateman and his colleagues are comparing business cards, which possesses a deep absurdity and satire of business culture. That being said, it would appear American Psycho picked up an audience within 4chan in the early 2000s, as images of Patrick Bateman pointing were always popular, especially with the check'em and dubs in regards to post numbers. Then the image of him swinging an axe became extremely widespread as a reaction everywhere else on social media, despite this image not actually appearing in any scenes in the film. Of course, nowadays we're seeing an incessant torrent of American Psycho memes and references like never before, as it becomes clear the film is very much ahead of its time. The morning ritual scene appears in TV shows, Patrick walking through a hallway listening to music appears in memes, and people even copy his famous Huey Lewis in the News monologue word for word. The movie has so many extremely quotable moments, considering how impactful and stylish the director made the main character despite him being a monster, and, within the film's universe, a complete loser, considering hardly anyone recognizes him or treats him like a distinct human being. Weird Al also parodied the Huey Lewis in the News bit alongside the actual Huey Lewis way back in 2013, demonstrating the fact that it's perceived as a great scene by one of comedy's all-time legends. Plus, one can never forget the fact that Christian Bale says he took inspiration from Tom Cruise's appearance on David Letterman to channel his inner serial killer, which is a fun fact that gets thrown around the internet constantly. However, there are also a couple of aspects surrounding the film's fanbase that are worth acknowledging. Of course, some people like it because it's about as subtle as a sledgehammer when it comes to parodying soulless corporations, personalities, and greed. And some people genuinely like it because he kills women, and instead of finding his actions horrifying, think Patrick Bateman just looks and acts cool. This is, of course, due to the fact that he's portrayed as a super attractive and powerful character. He's clean-shaven and good at doing his job, which, of course, is actually not a lot of work. If they made him balding with a scraggly beard and a severe lack of style, then it would be far less likely that he would be idolized so much, but perhaps the film wouldn't be as entertaining. At any rate, American Psycho is decidedly popular in 2022 as it manages to satirize some of the weirdest parts of corporate America through an undeniably stylish yet surreal presentation, ensuring it takes its place as one of the greatest films of all time, as well as enjoys endless love on social media. What meme would you guys like me to give a lesson in next? Let me know in the comments below. And remember, like and subscribe! We need to talk about the Joker. Just as he said he would, Matt Reeves released a deleted scene from his masterful Batman film showcasing an interrogation between the Caped Crusader and his eternal foe, the Joker. Let's just say
it was bad. Like, Really? spoilers incoming for The Batman, I guess, but the Joker is already featured towards the end of Reeves' theatrical cut, marking the start of a mad friendship between the Clown Prince of Crime and a recently incarcerated Riddler. To say that scene was one of my least favorite parts of the film is putting it lightly. Not only was it unneeded, acting more as a post-credits tease than an actual vital piece of the story, but tonally, it was a bit disconnected. Still, I appreciated the whimsical campiness that conversation captured, almost stemming from the 60s Adam West series, which Reeves himself has previously voiced his admiration for. Now, while it was only a brief minute or so of screen time, I think we know very well what we can expect from Barry Keoghan's Joker going forward. In the scene featured in the theatrical version, in particular, there's a giddy impishness that creates a sense of unease and intrigue, and when paired with silhouette-centric photography, makes for an effective tease, even if I wasn't crazy about it. Would I have preferred for another one of Batman's bountiful rogues to be cellmates with the Riddler? Yeah, absolutely. It's what I've been craving. But that ultimately harmless little encounter is nothing compared to the flashy 5-minute try-hard edgelord dark internet philosopher, whatever you want to call it, deleted scene we've now been subjected to. A scene that Reeves smartly cut from his film. But even if it is deleted, it speaks to a larger issue I have with the overall interpretation of Reeves' Joker, and truthfully, most interpretations of the Joker since The Dark Knight. Since Christopher Nolan's groundbreaking comic book movie, we've gotten 5 iterations of the Clown Prince of Crime in both film and television. 5 in a little over 10 years. This overabundance of Jokers has almost numbed me to the character entirely. Different topic for another video, but even more than that, this obsession with including the Joker in every piece of Bat content wouldn't be as grating if the interpretations weren't so boring, if they just shake things up just a little bit. You see, we've had numerous iterations of Batman, some even running parallel to one another, but they're all varied substantially to the point where each interpretation feels fresh and new. With the Joker, it seems like ever since Heath Ledger emerged with the performance of a lifetime, WB and DC have been chasing after that surface-level idea, desperate to replicate the performance, learning all the wrong lessons time after time to the point where the Joker, the embodiment of chaos and unpredictability, has become predictable. The role has become some kind of performance pissing contest, seeing who can outperform the last, and I say this loving and respecting the absolute hell out of all of the actors and creatives involved here. Barry Keoghan is a remarkable talent, and if playing the Joker introduces the masses to his incredible ability and body of work, that's an absolute win. Just because I didn't take to his interpretation of the character doesn't mean I take issue with him as a performer. The problem isn't necessarily the actor per se. WB and DC's problem with the Joker is that he's become a pastiche. He's only allowed to be one thing, be interpreted one way. Since The Dark Knight, each subsequent iteration of the Joker is being written in this increasingly trite manner that owes more to the meme-ified version of Joker than the actual character. For a character that has the same malleability as the Bat himself, he's become his own adjective. The problem with the Joker is a lack of imagination. Okay, look, I think Heath Ledger's Joker is as brilliant and perfect and iconic as you do. But I also think his Joker has become somewhat of a double-edged sword. It's one of the all-time great cinematic performances, it's iconic, it's inimitable, and yet it's seen as the ideal, the bar to reach for, and so the past 15 years has given us a run of Joker portrayals that have all been colored by Heath Ledger. It started with the aesthetic presentation. With Ledger's Joker, the makeup was all over the place. It wasn't the permanent, even coat of white that we're used to. It was cracked, patchy, fading, as if he applied it months beforehand and not once touched it up.
His skin was scarred and damaged. His face was almost broken in a way. That's carried over to almost every subsequent depiction of the character in live action, maybe except for Leto, though I guess he's quite literally damaged because of that tattoo on his forehead. If not for their entire tenure, then at least for moments that tried to specifically dig into what made Heath's Joker so legendary. Jag ska fan inte köpa någon mer. Jag ska bara spara ihop så mycket jag kan. Och sen så sen så ska jag köpa alla i slutet. Alla vadå? Förstår du? Vadå? Är du retard eller? Ja, men köpa alla vadå? Alla fucking pages i slutet. Aha. Like you don't even try. Oh bullshit. Jag vet inte ens ha det här battle passet. Behind the makeup. But what is that, you might ask? Well, if you were to believe the pale imitators... Jag vet inte ens ha det här battle passet. Vill det inte? Nej. Alltså det har ju liksom typ ett bra skin. Fuck you. Och det kommer ut om 20 dagar. Och det är vilken? Prowler. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Nej. Om klaffen. What the Om klaffen. Vill du dö? Håll klaffen. You wanna die, man? Håll klaffen. Man. Nej, nu börjar jag racka. Är du en rackabajsare? Nej, nu börjar jag racka på riktigt. Är du en rackabajsare? Alla emotes jag köper... Emotes jag köper i Battle Passet får jag inte ens. Nice. Har du Du vet Battle när man webbar upp i taket? Jag har inte den. Även fast jag köpte den. Jag har inte den här emoten som jag köpte nu heller. Fast du måste vara Spider-Man för att kunna använda den som man webbar upp i taket. Va? Du måste vara Spider-Man för att kunna... Jag har inte den här heller. Jag köpte den här emoten nu också. Jag har inte den heller. Vilken är den här? Va? Nej, det han delar. Den delar fucking sakerna. Jaha. Jag har Spider-Man. Fan är det här? Ja, på dig. Kolla på... Jo, där har jag faktiskt. Alla bara. Jag får emoten, det är väl det att du är gay och du gillar män. De två är samma saker och jag förnekar inte det. Vad sa du? De två betyder samma sak och jag förnekar inte. Käften, ingen frågade din jävla Ingen fråga. Jag kan knappt höra vad du säger för din näsa filtrerar allt ljud. Fuck you. Fuck you. Va? Fuck you. Va? Fuck you, mate. Va? Aha. Fucking love me. Then Heath Ledger's Joker is just nuts, crazy. Now we all know that isn't the case, not even close, but the powers that be seem to be operating under that premise. That's what people liked, and didn't listen to a word of what he was actually saying, or the messages he was putting out there, or how he fit into the Jag ska helt otajmat så det är som en CP som möjligt. Det låter fett bra nu, eller hur? Nej. Kolla inte på disken jag har just nu på förra. Va? Kolla inte. Kolla inte på disken jag har på förra. Ja, det är för sent.
Fett sexig. Jävla gubbskägg också. Goofy motherfucker. Goofy ass. Alltså, helt ärligt. Okej, Nico, seriöst. Säger du goofy ass här som inte som skämt? För det är så cringe Nej, när folk jag säger säger... goofy. När folk Jag säger goofy ass, som så här, och de säger inte det som skämt. Det är så cringe. Så det är ont i min själ. De är fan retards allihopa. Ja. Probably thinking it's not so bad that it's entertaining like I expected it to be. It is mind-numbingly boring. It was agonizing. I was in a constant struggle to stay awake for the movie. I cannot believe that they even bothered to release this. They should have just scrapped it and said it got stolen in a burglary or something. It should not have gone to theaters. When watching Morbius, I felt like I time-traveled back to 2004 when almost every superhero movie was trash, like Elektra and all that. That's what this movie felt like. I feel like at some point along the way there was an idea for Morbius, and then they overdosed on Xanax and then produced this. It is in... Okej. Nej, kör nu. All aspects. Nico? Ja? Jag kommer försvinna snart. Varför? Vi håller på att fixa en ny router.